Fan ska jag? Oh my god, Pontus. Jag är i någon jävla grotta och söker efter, vet du, Shalidos writings. Ja. Och så har det bara ett stort öppet rum, och så har det bara vatten i det. Så simmar jag ner, så simmar jag bakom en sten när jag simmar under mappen. Jag följer mappen. Var är det? Var är det? This game is perfect.